Konstnären Lars Vilks och två poliser har omkommit i en trafikolycka. Deras bil krockade med en lastbil på E4 vid Markaryd. Efteråt så har vi sett en del exempel på Twitter där människor skrattar och hyllar att detta har skett. Med mig i studion har jag Rickard Sörman. Välkommen Rickard. Tack, tack. Detta är förstås en tragisk nyhet och jag blir förstås väldigt illa berörd när jag ser att människor håller på så här och skrattar åt någon mm. som har dött på, på Twitter och, och så vidare. Mm. Hur reagerar du på det här? Ja, nej, men det är ju alltid bedrövligt att se att människor som gläds över att någon dör i en bilolycka. Men det handlar ju också om vem det är som har dött här och Lars Vilks har ju stått upp för vår yttrandefrihet. Han har ju varit modig och verkligen liksom utmanat farliga krafter. Mm. Han har ju fått en dödsdom från al-Qaida, bland annat. Och det han, han har ju också varit utsatt för ett antal mordförsök. Tre stycken, tror jag man brukar säga. Och hade ju polisbeskydd dygnet runt. Så att det är ju en, en svensk hjälte som har, tyvärr då, har gått bort i en trafikolycka. Och då, är det klart att då är det stötande att se att människor uttrycker glädje över att det har ja, det, det är verkligen stötande. Och, men mm. Vad tycker du här säger om klimatet? Alltså att ja, det klimatet i Sverige som... det, det, det består bland annat här i att det finns just människor i Sverige som har de här åsikterna, de här känslorna. Det är inte så att alla människor som bor i Sverige tycker att yttrandefriheten står över religionen. Utan här finns det människor som tycker att religionen står över yttrandefriheten. Mm. Och nu är, nu, när man pratar om de här sakerna då kommer man alltid in på jo, men det är inte alla muslimer, för det är muslimer det handlar om här. Nej, det kanske stämmer. Men med en så omfattande invandring som vi har haft så får vi även den här kategorin av människor mm. som absolut tycker att islam står över yttrandefriheten. Mm. Och nu är de här, och då får vi hantera dem. Lars Vilks är då en yttrandefrihetskämpe. Mm. Ja. Är det så han kommer att uppmärksammas? Nu, tror du? Ja, det är så. han kommer att uppmärksammas idag. Hans konstnärsverk, alltså hans, hans arbete kommer naturligtvis att diskuteras. Men även då hans... Hans kamp för vår yttrandefrihet. Mm. Och alla kulturjournalister kommer idag att tala sig varma om vår yttrandefrihet. Och det är ju bra att de gör det. Självklart ska vi göra det. Men någonstans så kan man också tycka att många av de här kulturjournalisterna på vänstersidan mm. skulle förstå att det är det här öppna, mångkulturella samhället som skapar till viss del de här konflikterna. Mm. Här, lever ju så att säga, här har vi en kulturkrock mellan två diametralt olika syner på hur vi ska hantera religion och yttrandefrihet. Vi har den krocken i Sverige. och Den kommer bland annat av den här berömda öppenheten mot det andra. Att vi aldrig ska vara misstänksamma och försiktiga. Och jag, det, det kommer inte att diskuteras idag. Vi gör det här nu på Riks. Men, men att man kan lägga märke till det under dagen. Att det, det kommer man inte komma in på. Utan Man kommer att prata om att det här problemet som om det skulle vara något som det är naturligt att vi ska behöva hantera i Sverige. Mm. Men varför ska man behöva riskera livet i Sverige år 2021 för att man står upp för vår yttrandefrihet? Det är ju helt otroligt. Tack så jättemycket, Rickard Sörman. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.